Hej och välkommen till ett nytt samtal hos oss på Erik Hultgrens bokhandel. Idag har jag Anna Carolina vid min sida. Välkommen, hej. Ja, tack så mycket. Och idag har vi också turen att ha en applåd, så här föransläpp på. Världssläpp ju! På livvakten. Har du sett den innan? Nej, det var ju första gången jag fick se den när jag kom hit idag faktiskt. För att det är den enda butiken som har den just nu. Du har inte fått några ex hem i brevlådan ändå? Nej, jag fick faktiskt en avisering i mobilen idag att det fanns ett paket att hämta. Det kan ju vara det. Spännande, får vi klappa på det. Det här är ju andra boken om Ebba Tapper. Ja, men, alltså, hur har det varit? Hur har det varit att skriva om Ebba Tapper? Jo, men det har varit intressant därför att det är lite ny vinkel på det i och med att hon är för detta polis men har blivit headhuntad till en advokatbyrå. Så att nu jobbar hon ju numera på försvarssidan istället. Hon ska liksom fria sina klienter. Hon är ju van vid att sätta dit liksom de misstänkta, så att säga. Och sen har hon ju då den här toppförsvararen Angela Schöler då, som hon jobbar med. Och de har ju någon slags hatkärlek till varandra. De har ju båda sina liksom problem, så att säga. Och sen har man då läst försvararen så vet man ju att det inte slutade så bra mellan dem, så att säga. Så att de har ju lite att jobba på i livvakten då. För jag tänkte så här, hon är alltså inte livvakt? Eller kommer hon att bli det? Nej, det är en annan del av handlingen i den här boken. Spännande. Men alltså, hur kom idén fram till de här böckerna? Ja, om vi tar just den här nu då. Då var det väl egentligen... oj, vart kom idéerna från? I rätt sån där så har man bara en idé faktiskt. Jag ville egentligen skriva om en... Det handlar ju om en, den andra delen så att säga. Det är en förortstjej som heter Bianca Aguilera. Och hon går från liksom att inte ha någonting, så att säga, hon lever mer på existensminimum, hennes ex är kriminell. Sen helt plötsligt så får hon ett toppjobb på ett globalt fraktbolag. Och i samma veva så blir vdn där mördad och hans fru blir misstänkt för mordet. Och det är då frun som Ebba Tapper och Angela Schöler ska försvara sen. Så man undrar ju då mycket om den här Bianca. Hur har hon kunnat få den här topppositionen på det här företaget? Jag säger som jag brukar säga, så här, jag har ju inte hunnit läsa någon av de här två. Jag har fått så ledigt en vecka och läsa den här Veronicas bok. Så jag kommer inte kunna vara här. Men alltså, du kommer ju ändå från en bakgrund inom polisen också. Vilket jag är alltid imponerad av poliser. Jag tycker det är coolt. Jag tycker det är bra jobbat och ni gör så mycket bra. Men alltså, jag tänker det måste ju vara en bra... behöver du göra mycket research innan? Eller det känns som att du har det? Inte så mycket när det gäller polisjobbet. För det kan jag ju. Sen kan det ju vara av olika grejer man inom polisen också som jag vill liksom grotta in mig lite i. Men då har man ju fördelen att man ofta känner någon kollega som jobbar på de här olika enheterna. Det kan ju handla om bedrägerier och sånt till exempel som jag inte har jättebra koll på hur de jobbar. Och så har jag ju en av mina väninnor som jobbar där på bedrägeriroten och då får man jättemycket tips av henne. Då är det ju bra av många skäl att ha jobbat där. Men... sen är det lite annorlunda såklart att skriva och från försvarssidan nu också. Ja, det är ju en utmaning. Det är det ju. Och sen kommer jag på mig själv ibland att Ebba liksom, som är mer ute på gatan och gör grovjobbet så att säga. Ibland så måste jag liksom hejda mig lite för då börjar hon liksom göra polisgrejer innan jag kommer på att hon är ju inte polis längre. Nej. Hon kanske tar tillgång till de här registrerna och sådär. Alltså. Ja, just det blir lite såhär dubbel. Så bara, nej, stopp. Så då måste man lösa det på andra vis. Hur ska hon få liksom, tag i de här uppgifterna nu? Ja, precis. För det blir både såhär kill your darlings grej. Bara bort med det här och så hur ska jag lösa det? Ja, men intressant. Lite en utmaning. Lösa det på andra sätt. För menar, hur många har böcker? Det är ganska många böcker nu du har skrivit. Det här är min åttonde. Är det. I olika serier har jag ju skrivit. Ja. Jag har ju Amanda Paller-serien. Sen har jag ju en helt standalone som heter Sjusiffrigt. Du vet, jag har bokhandlaren gillar som står i kulisserna. Trevligt. Det brukar han tipsa om. Och sen har jag skrivit två delar med Måns Kallentoft också i Hercules-serien. Just det. Och sen är de här i en egen serie. Så
Så att jag har... Men hur är skillnaden att skriva tillsammans och själv då? När man skriver man ihop med någon som är alltid någon att bolla själva intrigen med. Det måste vara roligt på ett sätt. Ja, men det är ju. För att det är ofta så här att man kanske har någon idé, men så spinner den andra vidare på det åt ett håll som man själv aldrig hade tänkt på. Så att det blir ju väldigt svårt. Eller så bara, nej, den där idén gillar inte jag alls. Så kan det ju vara, men ofta så tyckte vi faktiskt likadant. Ja, och så tänker jag också att man kan förbättra grejer. Mm. Eller om man har kört fast måste det vara jättebra att vara två. Han har några bollar med, ja. Nu sitter man ju verkligen själv och måste fatta alla beslut. Och det kan ju vara skönt på ett sätt också, i och för sig. Men... Mm. Men sen har du den här Skrivarakademin. Ja, Författarakademin heter den. Vad är det för något då? Det är en digital författarskola som jag och Caroline Engvall startade förra sommaren. Blev det. Mm. Och vi hade planerat det långt innan corona faktiskt. För det kom ju liksom att vi lanserade den. Det blev ju så i samband med att corona kom. Och då blev det ju väldigt populärt så att alla ville gå digitala kurser. För vi har ju byggt upp en författarkurs eller skrivarkurs på en digital plattform. Så grundidén är att man ska kunna gå den när man vill. Mm, man kan ta en lektion liksom, när det passar en själv och sådär. Tills man är färdig med hela kursen. Har du några bra tips om någon som tittar? Så här, vad ska man tänka på om man ska skriva en bok då? Oj, det är jättemycket saker. Det gäller ju att lära sig hantverket tycker jag. För att, jag kan ju bara gå till mig själv. När jag skrev min första bok så då skrev jag mycket på känsla. Och det funkar ju också, men det blir väldigt mycket omskrivningar och sådär. Mm. Då hade man ju önskat att man hade liksom någon sån här kurs som man hade kunnat gå och lära sig lite mer vad man ska tänka på innan. Men har du skrivit hela livet också eller? Nej, det har jag inte gjort faktiskt. Nej. Utan det var lite av ett infall jag fick innan jag började skriva min första bok. Aha. Så jag tillhör inte den här skaran som liksom, vad jag har skrivit hela livet och jag har alltid drömt om att bli författare. Nej. Det var liksom faktiskt något jag mer halka in på. Ja. Men det är ju schysst också, att vi inte bara har alla som sitter hela tiden och drömmer om, vad heter det. Men vad inspirerar dig alltså till att skriva? Alltså, vad läser du själv? Det blir ju att jag läser mycket deckare, såklart. Spänning i stort. Man vill hålla koll på liksom, kollegorna med ju så ju vad de skriver. Mm. Men sen gillar jag att läsa mer dokumentärer och biografier och sånt också för att bryta av med något annat. Ja, alltså det, och det finns ju så himla mycket bra böcker. Det är det som är eller fördelen och problemet tycker jag. Ja, man har ju hur mycket böcker som helst som ligger på vänt. Som man bara far. Mm. Exakt. Men alltså det jag tänker, de som är sugna på, har du någon så här, varför ska man läsa de här? Eller så här? De här, därför att de är väldigt underhållande och spännande såklart. Ja, vad ska man säga? Nej, men alltså, har man väl börjat att läsa dem så vill man inte sluta. Nej, men det har jag hört. Jag tänkte säga precis samma sak. Jag har förstått att de är riktigt bra och spännande. Så att, så nu du får hugga in på dem här nästa. Ja, jag tar ledigt för det här då. Ja. Nej, men, tack snälla Anna för att du kom hit och hälsade på oss. Tack själv. Kul att vara här. Tack.